دلوي أو دخلني في خذي بنامه ده هر سدمخا محترمو ملمنو گرانو شاعرانو ادیبانو خاغلو آغلو خويندو مایندو مشرانو کشرانو او په ادب مینو تاسو ټول ته د مینې او خلوصنا ډکې پرزونې او نیک سلامونه وړاندې کوم د ځوانو فرهنګیانو ادیبانو او شاعرانو په ویاړ د غونډې په دغه پروګرام کې مو زه نیاز محمد پیاوړی او زما همکاره مسکا اندړ کوربتوب کوو او تاسو ټولو ته هرکلی او ستړي مه شئ وایو په دې امید چې د ژوند دغه څو شېبې مو له موږ سره په خوشحالۍ تېرې شي. Tack så jättemycket Nias för de fina orden. Jag vill varmt välkomna er till dagens poesiafton som äger rum här i Malmö. Jag vill stolt presentera att vi har nationella representationer från olika etniska grupper och vi är glada över det. Vi gästas bland annat av många kända poeter och författare som har tagit sig hit från olika länder. Bland annat från USA, England, Belgien och andra europeiska länder. Och många av dem är afghaner såklart. Dagens sammankomst syftar till att vara en mötesplats för nya och kända författare och poeter. Och vår ambition med den här konferensen är att sammanföra människor så att vi kan utbyta erfarenheter, kunskaper och samtidigt lyfta fram nya förebilder och kända förebilder. Och vi vill också uppmuntra våra unga som vi ser här i publiken. Vi vill lyfta fram dem, uppmuntra dem och inspirera dem till att vara mer aktiva. Inte minst utveckling av det litterära verket eller inom det litterära området. Och vi vill rikta en stor tack till Hyllie stadsdelsförvaltning, Klucksbäcksskolan, Aktivitetshuset och alla andra organisationer inom Malmö stad som har hjälpt oss att arrangera den här konferensen. Vi önskar er mycket nöje. وإذا ناظرينه أسلم محترم خارسة مبين تخيل لكم شيراسي أو القرآن الشريف تلاوات بكري. نادي رغلين؟ بلود حیات شیرزاد څخه خواست کو چې راشي او دغه غونډه د قرآن شریف په څو مبارک آیاتونو راپرانیزي. محترم حیات شیرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العظيم.